De hade ju eget privatjet och allt det där. Så vi får väl se om den här återföreningen i fyran... Är du dålig i magen, Steffo? Nej, nu blev det seriöst och bra. Det var Jenny som började. I rest det är pruttkuddens dag. Då har vi fixat det. Ska vi bränna av en till då? Oj, det var... Men, ja. Men låter det, så luktar det inte. Nej. Det är det vi tar med oss till morgon, eller hur? Ja. Låter det så luktar det inte. Det ser vi på lördag. Bra Jesper, tack. Ja, vi vänder oss till Frida.